Hun kunne ikke kjøpt en større trøye, eller? Samling i midten! Er alle her i dag? Ingen som er sjuk? Vad bra! Hur gikk det før i handbollskuppen og tjejer i helgen? Det gikk asbra, vi kom två i A. Det var ju domarens fel. Domar jag väl. Snart kommer den nya tjejen som ska börja här i klassen. Hej! Här är Anna. Hon ska börja här idag. Men då börjar vi med lektionen då. Och idag ska vi köra line dance. Men kul då. Och du får hänga med så gott det går. Det blir bra. Varför hjälper du henne upp, Karl? Låt henne ligga. Tack. Skojar du eller nu får jag ge dig? Man spelar ju bara för att få uppmärksamhet. Alla här inne såg att det var du. Men åh, det är jag som är populär här. Ja, men sluta, du mens eller? Nej! Moa! Bryr du dig inte om Moa? Vad bra du dansar. Tack, jag dansar med fritid. Coolt, det skulle jag också vilja pröva, men annars spelar bara handboll här. Men varför gör du som alla andra? Jag vet inte, lättare så. Men du måste ju våga vara dig själv.